Välkomna till Knopa med Polyropes. Idag ska vi göra en knop som heter Double Dragon Loop. En knop som ger dig en ögla i ena änden och som passar på rep som är lite halare. Du gör så här. Börja med att göra en böj. Ta andra delen. Två varv bakom. Ta den nedre öglan igenom den övre. Dra åt. Lycka till!